Hej och välkomna till dagens pass. Jag heter Mikael Åkerberg och spelar goalball i svenska landslaget. Jag är också utbildad personlig tränare. Idag ska vi köra ett styrketränings- och lite grann rörlighetspass. Till dagens pass kommer vi att behöva en pinne. Det går bra med vilken sorts kvastgaft eller annan pinne man har hemma, vilken som helst. Vi kommer också att använda en kettlebell. Har man inte det hemma så kan man ta någonting annat som väger lite grann. Man kanske har en viktskiva eller en hantel eller något sånt där. Det kommer funka bra till de allra flesta övningar. Kettlebell är också väldigt vanligt på de flesta gym idag. Vi kommer börja med lite uppvärmning. Och efter det så går vi in på rörlighetsdelen. Så ska vi börja med att jogga lite på stället. Så vi får upp pulsen lite grann. Så bara helt vanlig jogg. Försök att låta armarna följa med också så vi får igång hela kroppen. Så ska vi hålla på med det här en minut ungefär. Bra, fortsätt bara så kan man öka intensiteten lite efterhand. Jobba på med armarna, benen, ut med bröstet så ni blir stolta och raka i hållningen. Så lägger vi på med lite höga knän. Fortsätt ut med bröstet och jobba med armarna. Bra, kör vi på en liten stund innan vi går tillbaka till vanlig jogg igen. Kom igen. Okej, så joggar vi vanligt. Bra jobbat. Så tar vi lite hälkickar i rumpan. Så långt upp med benen bakåt. Fortsätt fram med bröstet. Stolt hållning. Härligt. Så joggar vi vanligt igen. Nästa övning kommer vara jumping jacks. Då kommer vi hoppa ut med benen och armarna rakt ut på sidan också. Och sen in till mitten igen. Så ut med armar och ben. In med armar och ben till mitten och så hoppar man mellan de två positionerna. Ut, in, ut. Och så fortsätter vi så. Vill man utmana koordinationen lite kan man korsa händer och ben och komma in till mitten så här. Och så vanligt. Så tillbaka till vanlig jogg igen. Sådär. Nu har vi fått upp vår puls lite grann. Då ska vi värma upp med lite rörlighetsövningar också. Den första kallar jag för squat to stand. Då kommer vi stå helt vanligt höftbrett med benen. Så faller ni ner med överkroppen tills händerna kommer på marken om man klarar det. Eller så nära man kan. Sen försöker man ta tag med fingrarna under tårna. Så kommer vi hålla kvar dem här hela tiden. Och så går vi ner i en knäböj. Och sen tillbaka upp igen. Men vi håller kvar fingrarna under tårna. Så kommer vi sträcka i baksida lår när vi är där uppe. Och lite grann i ljumskarna när vi är här nere. Så gör vi 10 stycken sådana. Det är på min tredje. 4. Tryck gärna ut knäna lite grann i bottenpositionen. Baksida lår när vi kommer upp. Och sträcker lite i ljumskarna när vi kommer ner. Bra, 2 till ska vi göra.
Efter den här kommer vi fortsätta med samma övning, men vi stannar kvar i bottenpositionen. Och sen så roterar vi upp ena armen mot taket. Jag tar höger hand och så tittar jag med blicken upp mot handen. Och så vänster hand. Upp mot taket. Följ med blicken eller huvudet. Och sen går vi upp med rumpan i vädret som vi gjorde förut. Och ner igen. Och så roterar vi. Vänster och höger. Så gör vi tre sådana här till. Först vänster. Och sen höger. Ser armen upp mot taket. Den andra armen stannar kvar under foten. Handen. Och en sista. Ner i knäböjningen. Vänster hand upp mot taket. Följ med blicken. Och höger hand. Kan vara lite svårt. Klarar man inte så går man så djupt som man kan. På nästa övning så plockar vi fram våran pinne. Nu ska vi göra utfallssteg. Så jag kommer ställa mig med sidan mot här som ni ser. Så tar vi pinnen. Sätter den på ryggen. Längs med ryggen. Jag vill att den ska toucha eran rumpan. Och så ska den toucha i bröstryggen mellan skulderbladen. Och så ska den toucha huvudet. Så den går hela vägen längs med ryggen. Och när vi gör övningen så ska ni känna kontakt med alla de här tre punkterna. Då kommer vi att öva på vår hållning. Så jag håller den med en hand där nere och en hand där uppe. Jag har kontakt med alla tre. Sen tar jag ett stort kliv fram med höger fot. Och böjer båda knäna när jag har tagit klivet framåt. Så fram med höger. Böj båda knäna tills det nästan touchar golvet. Och tryck tillbaka. Sen tar jag vänster fot. Touchar nästan golvet. Tryck tillbaka. Om man hamnar för nära varandra med fötterna så blir det lite problem med balansen. Så kliv höftbrett ut. Ner och tillbaka. Bra, nu har jag gjort två på varje. Nu ska jag göra 10 på varje. 3 på varje. Stort kliv ut. Böj båda knäna. Tryck tillbaka. Det är 5 på varje. Glöm inte, vi har kontakt med rumpan, skulderbladen och huvudet hela tiden. Och där var det 10 på varje. Så det här är bra, vi tar med oss den här hållningen från den här övningen till resten av passet. Rak och stolt hållning, bröstet ut. Nästa övning kan man ta hjälp av den här pinnen igen om man vill. Vi kommer att träna balans nu. Jag börjar visa lite med pinnen. Det kan vara lite utmanande övning i början. Så om jag tar pinnen i min höger hand och sätter ner den i golvet bara lite grann som ett stöd. Sen ska jag stå på vänster ben. Jag kommer sträcka armarna rakt ut som ett kors. Och så kommer jag luta mig, fälla mig framåt. Med vänster ben rakt bakåt. Försöker komma hela vägen ut. Det kommer strama i baksida lår. Och det kan vara lite utmanande för balans. Långsamt kontrollera. Så går vi 10 gånger på varje ben. Vi gör 10 gånger ståendes på höger ben först. Den här övningen kallas för draken och ibland också kanske för flygplanet. Känner man att man klarar det så kan man lägga bort den här pinnen och bara balansera på höger fot. Jag provar det också. Har jag 4 kvar. Lite grann utmanande. Ut hela vägen. Och tillbaka.
lite utmanande för mig. Jag kanske fortfarande behöver pinnen. Det kan vara bra att veta. Vi har två kvar. Jag håller balansen. Försök också att höften ska vara rakt parallellt med golvet hela tiden så att man inte roterar i sidan. Tillbaka. Så tar vi andra benet. 10 stycken. 1, 2. Och 5. 6. Bra. 4 stycken kvar. Lägg bort pinnen om ni känner att ni klarar det. Eller ha kvar den. Det viktiga är att man håller balansen och inte vinglar för mycket. Håller höften rak. Visa från sidan också. 2 stycken kvar. Så. Då ska vi göra lite grann rörlighet för överkroppen också. Så vi har kvar en pinne. Lägger den som en skivstång ungefär på axlarna. Står höftbrett igen med benen. Och så lutar bäst lite grann framåt. Ungefär 45 grader i höften. Sen ska vi bara rotera pinnen. Ena delen ner mot golvet. Andra upp mot taket. Så rotera lite i bröstryggen så här. Jag har gjort 5 på varje sida. Jag gör 5. Sådär. Då har vi värmt upp lite grann. Då är vi klara med rörlighetsdelen och ska börja med styrketräningen. Då plockar vi fram vår kettlebell eller annan vikt om vi har det. Och ställer den framför oss. Vi kommer göra 3 stycken övningar i varje runda. Så kommer vi göra om den här rundan 3 gånger. Så vi kommer göra varje övning 3 gånger. Jag går igenom varje övning inför att vi gör den här i första rundan. Sen vilar vi lite grann och så gör vi det 2 gånger till. Första övningen är en knäböj. Då lyfter vi upp vår kettlebell och håller den framför bröstet. Man kan antingen hålla som jag håller med handtaget uppåt och hålla i handtaget. Eller så kan man vända på den och hålla i själva kulan om man tycker det är lättare. Fötterna är ungefär höftbrett. Tårna pekar lite grann utåt. Och så går vi ner i en knäböj. Och upp igen. Försök att knäna går ut över tårna så de inte går inåt. Fyra. Stolt hållning. Rak och fin i ryggen som vi hade med pinnen. Bröstet utåt. 6. 7. 1 sista. Den här övningen känns i framsidan på låren och i rumpan. Kettlebell svingar. Armarna är bara ett redskap för att hålla fast kettlebellen. Så vi kommer inte att ta i med armarna. I kettlebell svingar så tar man mest i med den höftsträckande rörelsen. Så vi fäller oss framåt i höften. Böjer lite grann i knäna. Svingar. Kettlebellen går då bak mellan benen. Sen svingar den upp i luften framför oss på raka armar. Vi provar.
tag i kettlebellen. Låt den gå in mellan benen. Svinga den uppåt. Lätt böjning i knäna. Mest rörelse i höften. Vi ska göra 20 stycken. Första rörelsen är alltså i höften. Jag kommer visa en lite tyngre variant i nästa runda. Det kan vara lite för lätt med en lätt kettlebell. Då ska jag visa hur man kan göra med en hand också. Men nu ska vi gå vidare till pressar. Så då försöker vi svinga upp kettlebellen så vi har den i axelhöjd på ena handen. Den är precis vid axeln. Armbågen pekar ner mot golvet. Kettlebellen hänger på utsidan av min hand. Knogarna pekar ut från kroppen. Och handen är precis framför min axel. Från det här läget ska jag pressa upp den mot taket. Då kommer jag att vrida händerna så att knogarna istället pekar bakåt när jag kommer till toppenläget. Så jag pressar upp den i luften. Knogarna pekar nu bakåt. Sen kommer den ner. Då vrider jag tillbaks handen så knogarna pekar ut mot sidan. Så gör vi 10 stycken sådana. 2 3 4 5, 6, 7. Kettlebellen hänger hela tiden längs med min arm neråt och handtaget pekar uppåt. Sådär, och så ska vi byta hand, sätta den på andra sidan. Svingar upp den till axeln. Kettlebellen hänger på min arm på utsidan, knogarna pekar utåt. Jag trycker upp den mot taket. Pekar kettlebellen och knogarna bakom mig. 2 3 4 5 6. Det var en runda, så nu kommer vi gå tillbaka till knäböjen. Nu har vi tränat axlarna lite grann, så då har benen fått vila lite under tiden. Så vi tar tag i kettlebellen, vingar upp den och sätter den vid bröstet. Vi har höftbrett mellan benen, mellan fötterna, och tårna pekar lite grann utåt. När vi går ner så pekar knäna ut över tårna, de går inte inåt. Vi är stolta och raka i ryggen, ut med bröstet. Se som när vi hade pinnen på ryggen förut. Och 5 6. Åh, kom igen. Stolta raka ryggar. Sådär, ställer vi ner den. Jag ser upp svingarna.
Nu kommer jag visa hur man kan svinga med att hålla den i bara en hand istället för två. Det blir lite tyngre om man tyckte det var för lätt första gången. Tyckte man att det var lagom så fortsätter man med två händer. Ta tag med vänster hand. Svingar upp den rakt framför mig, inte åt sidan. Lätt böjning i knäna. Mycket fällning i höften. När vi har 10 så byter vi hand. Där. Sen ska vi svinga upp den och göra pressarna igen. Sen byter jag tillbaka till vänster hand. Svingar upp den till axeln. Hänger på utsidan. Lungorna pekar utåt. Så pressar vi uppåt. 1, 2, 3, 4. Nio. Och 10. Så byter ut med höger handen. 1, 2. Noga med att vrida tillbaks den till utgångsläget varje gång. Och även här, var stolt och raka i kroppen. Inte rotera något när vi kommer ner. 2 kvar. Sådär. Så vi tar tag i kettlebellen. Vingar upp den och sätter den vid bröstet. Vi har höftbrett mellan benen. Mellan fötterna. Och tårna pekar lite grann utåt. När vi går ner så pekar knäna ut över tårna. De går inte inåt. Vi är stolta och raka i ryggen, ut med bröstet. Precis som när vi hade pinnen på ryggen förut. Och 5, 6. Kom igen. Stolta, raka ryggar. Sådär. Ställer vi ner den. Gör oss redo på svingarna. Ta tag med vänster hand. Svingar upp den rakt framför mig, inte åt sidan. Lätt böjning i knäna. Mycket fällning i höften. När vi har 10 så byter vi hand. Där.
Sen ska vi svinga upp den och göra pressarna igen. Sen byter jag tillbaka till vänster hand. Svingar upp den till axeln. Hänger på utsidan. Klungarna pekar utåt. Så pressar vi uppåt. En. Två. Tre. Fyra. Nio. Och tio. Så byter ut den högra handen. En. Två. Noga med att vrida tillbaks den till utgångsläget varje gång. Och även här, var stolta och raka i kroppen. Inte rotera eller något när vi kommer ner. Två kvar. Sådär. Då har vi klarat av första rundan med tre stycken övningar. Nu får vi andas lite innan vi går på nästa runda. Tre nya övningar. Den första övningen kommer att vara utfallssteg igen. Då kan man välja, som vi gjorde i uppvärmningen, kan man välja att hålla sin vikt på lite olika sätt. Har man till exempel en viktskiva och inte en kettlebell, så kan man hålla den framför bröstet. Jag kommer välja att hålla den på ena sidan, precis som när vi gjorde våra pressar. Så man får lite gratis träning för bålen också. Och så kommer vi göra 8 stycken utfallssteg på varje ben. Så vi börjar, ni kommer ihåg, stort kliv ut. Gå i båda benen, tryck tillbaka. Här är det viktigt att vi har stolta fina hållningen. Som vi hade när vi använde pinnen. Är det för tungt att hålla här, så kan man ha den hängandes vid sidan. Eller hålla den vid bröstet, som vi gjorde förra gången. Eller så gör man bara utfallssteg utan vikt, om det känns tungt. Så jag fäller upp den här, så gör vi 8 stycken varannan gång. Vi har 16 totalt, 8 på varje ben. 1, 2, 3, 4, 5, 1/2. En till på varje ben. Sådär. Då ska vi göra nästa övning, som är en rodd med kettlebell. Då kommer vi ställa kettlebellen lite grann vid sidan av oss. Precis vid sidan av foten. Vi står höftbrett som tidigare.
Vi fäller fram höften. Ganska raka ben, precis som i början på kettlebellsvingen. Sen tar vi tag i vår kettlebell på marken och drar den upp vid sidan av oss. Armen nära kroppen hela tiden. Så gör vi 10 stycken sådana. Nära benet. Drar den upp vid sidan av oss. Tio stycken. Armbågen går rakt upp mot taket kan man säga. Kettlebellen nära benet hela. Det var 10 stycken. Ställer jag ner den och tar andra armen. Höften fälld framåt. Ryggen stabil och rak. Jag drar upp kettlebellen nära kroppen. Nu har vi gjort 2 av våra övningar. Sista övningen i den här rundan är armhävningar. Det känner ni säkert igen. Man kan göra både på knä och på fötterna. Gör det som ni känner att ni orkar. Viktigt är att vara raka i kroppen hela tiden. Vi ställer oss i armhävningsposition. Axelbrett mellan händerna. Rak och fin i kroppen. Spänn bålen som vi håller i raka. Så går vi ner hela vägen. Och upp. Så är vi 15 stycken. Sådär, då har vi gjort ett varv av den här rundan. Första övningen var utfallsstegen. Man kan också, som jag sa, är för tungt så gör man utan kettlebell. Då kan man ha armarna vid sidorna bara. Och så tar man ett stort kliv fram, ner och tillbaka. Stort kliv fram, ner, tillbaka. Tänk på att landa höftbrett så blir det lättare med balansen. Tryck tillbaka. Oj. Alla kan ha problem med balansen. 2 kvar. Där. Thank you.
Då ska vi göra våra roddar igen. Ställer kettlebellen bredvid oss. Fäller höften framåt. Så. Ryggen är nästan parallellt med golvet. Inte riktigt, men nästan. Så drar vi upp kettlebellen längs med sidan. Längs med benen. Tio på varje sida. Sex. Och andra sidan, 10 stycken. Sådär. Och så armhävningarna. Bra på fina i kroppen. 15 stycken. Fem. Fem till. Där. Då har vi en runda kvar. Vi gör utfallstegen igen. Eftersom att jag höll kettlebellen i vänster hand första gången så håller jag den i höger nu. Svingar upp den, sätter den vid axeln och så gör vi 8 på varje ben. Sex stycken kvar. Sådär. Så ska vi göra våra roddar. Vi ställer kettlebellen på sidan av foten. Fäller oss framåt. Och drar den upp längs med kroppen. Sju. Åtta. Nio. Tio. Byter vi hand, ställer ner den emellan, en, två,
Bra. Och sista, 15 stycken armhävningar. Tycker man det är för jobbigt på tårna så kan man ställa sig på knäna. Men fortfarande rak och fin kropp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5 till. 15. Sådär. Sådär. Så kommer vi avsluta med 2 stycken bålövningar. Vi gör båda övningarna. Sen tar vi en liten vila. Sen gör vi om dem ytterligare 2 gånger. Den första heter Russian Twist. Där kommer vi sätta oss ner på golvet. Om man orkar tar man sin kettlebell. Det går också bra att göra den utan kettlebell. Så lyfter vi upp fötterna i luften så vi bara sitter kvar på rumpan, kan man säga. Nästan raka ben. Så lyfter vi över kettlebellen från sida till sida. Med så raka armar man kan. Så gör vi 10 på varje sida. För tungt kan man ställa ner kettlebellen och göra klart. Åh, 20. På den andra övningen så lägger vi oss ner på golvet. Böjda ben, men knäna pekar rakt upp i luften. Fötterna bakåt. Så 90 graders vinkel i benet. Armarna rakt upp. Här är det viktigt att hela ländryggen har kontakt med marken, så ingen svank. Tryck ner ländryggen i golvet. Så tar vi sträcker vi på vänster arm och höger ben. Och sen tvärtom. Höger arm och vänster ben. 10 på varje sida. Där har vi gjort våra 2 bålövningar. Den här gången kommer jag visa Russian Twist utan kettlebellen. Vi bara tar våra händer från sida till sida. Benen i luften. Roterar över med händerna. Raka armar.
Sådär. Så fortsätter vi med våran deadbug. Hela ryggen i golvet. Böjda ben. Men 90 grader i höften och 90 grader i knäleden. Armarna rakt upp. Motsatt arm, motsatt ben. Sådär. Så, då har vi avslutat passet med våra bålövningar. Bra jobbat och tack för att ni deltog.